Energiado. Går vi inn. Så går vi djupt. Se om vi hittar något. Här ser det ut som. Ooh, aj. Tre hit. Här har vi en fight. Nice plate. Kom igen, fan. Fan. Dö. Nej. Här har vi en fight. Han är en maxed main, vad det ser ut som. Han springer, vad fan är han rädd för? Nej, jag blir jagad! Jag blir jagad. Jag håller på att döda den här. Träning. Ja! Freeze, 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 freeze. Död. Gött. Här har vi en. Ett offer. Nu kör vi. Barrage. Frysa helst. Och inte bli PJ-ad. Fuck. Kom igen, frysa då. Ja, bra. Blood barrage. Blood barrage. Blood barrage. Oh, pre-range. Pre-range. Oh, ej. Nu har vi ett offer här. 126. Jag använder prayer för jag har ju... Annars är det lite otaskigt tycker jag. Oh. Nej, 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 nej. Oh, tur. Tur, tur. Här har vi ett offer till. Hur många kan jag döda? Oh, back off. Back off. En blood barrage. Kom igen. Nej! Ett. Rövsmör. 400 med Barrett. Oh, nice. Nice hit. Typ max eller? Fail switch. You killed me. Okej. Nu kör vi. Oh, DDS. Ja! Här jagar vi en. Ja, det gick väldigt lätt. Nästan för lätt. Här har vi. Lite bättre. Kom igen. Catch a freeze. Catch a freeze. Beast of a switch. Oj. Ah, vi kör. Vi kör. Råkar trycka fel. Dö. Oj. Max hit utan pot. Nu tänkte jag att jag ska attackera deras bas då. Och se hur långt jag kommer. Jävlar. Premier League. På med tank gear. Oh, jag kommer kanske upp. Jag kommer kanske upp. Jag kommer kanske inte upp. Jag kommer kanske inte. Oh nej, oh nej. Kommer dö. Fuck. En minut kvar. Och de håller på att ta flaggan.
Kom igjen. Freeze! Freeze! Fuck. Kom igjen, da. Ja! Ja, det var alt för idag. Vad vi ska hitta på nästa gång, det vet jag inte. Kanske gå till Wilderness. Jag är lite nervös för att gå dit, för det var jävligt länge sedan. Och jag kommer bara bli smited och förlora mina saker, men... Jag tror att till nästa gång kommer jag ha rigor. Jag ska träna lite prayer och samling. Jag har ju redan tränat 99 samling på mitt andra account. Så det känns jävligt trist att göra det igen. Ja, men vi hörs nästa gång. Hej då!